kompis, Kipruna här. Hallå kompisar, Rockragge här. Hallå kompis. Hallå kompis, ja. Kul att se dig. Nu är vi tillbaka igen här och detta är sista programmet i vår serie Vils i demokratin. Yeah. Men vi kommer tillbaka. Men vi kommer tillbaka. Vi kommer tillbaka. Ja. Yeah. Ja. Yeah. I detta programmet är vi kommer tillbaka nu till hösten när det är val. Det är väl val då va? Ja, det är val. Val. Och det är i maj också, naturligtvis EU-valet. EU-valet i maj, ja. Ja. Jag glömmer inte att rösta. Nej, nej. 25 maj. Mm. Men till hösten så blir det ju val i Sverige också. När var det nu? Tredje söndagen i september. Tredje söndagen i september. Mm. Och givetvis så tänker vi då bevaka valet och se vad som händer här. Ja. Men i detta avsnittet hade vi tänkt att prata lite med ekonomi. Ekonomi? Ekonomi. Du har väl inga pengar? Har inte jag pengar? Nej. Klart jag har pengar. Har du några pengar, va? Klart jag har pengar. Ja. Om man hade pengar. Åh, yeah. Oh, vad glad jag skulle bli. Ja. Yeah. Han letar för bryt. Yeah. Han letar och han letar. Jag gömde han här. Ha! Du har inga pengar. Det är det. Rune. Har du varit ute och tittat om det? Jag vet inte längre. Har du? Wow. 6,50. 6? Nej, det är för... En femma. En femma. En gammal tysk mark. Fem bundesmark. Fem bullesmark? Ja! Åh oh, fan, jag hade blivit lurad i någon butik på Möllungstorget. Ja. Men skit i det, jag har pengar så klarar man i alla fall. Ja. Men nu är det någonting helt annat. Här kommer nyheterna. Kolla in det. Rune! Ja? Du är sändning. Ja, jag vet, jag vet. Det stämmer inte. Vad sysslar du med? Jag letar efter nyheter här. Det är svårt att hitta nyheter då. Titta här, en bomb i Bagdad har exploderat. Det var självmordsbomber och 20 döda. Är det ingen nyhet, Rune? Nej, det är det ju inte. Här, någon har blivit skjuten i Malmö. Heller ingen nyhet. Nej, det är svårt att hitta nyheter då. Ja. Du är heller ingen nyhet. Nej. Vi får den tidningen här. En butik som blivit rånad. Ja, Rune, det är ju inget nytt. Det är heller under solen. Aj, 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 upp. Det finns inga nyheter ju. Det var en gammal skit tidningen att skriva om ju. Skåpart. Ja, aj, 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 upp. Jag tänkte att vi idag skulle prata lite om samhällsekonomi. Och vad våra skattepengar egentligen tar vägen. Ja, det kunde vi säga. Det slarvas bort alldeles för mycket pengar av våra politiker. Ja, vi betalar in skatt och så får vi lite tillbaka på det. Och för att klara oss i dagens läge så måste ju politikerna låna pengar från utlandet så det visslar om det. Men på 70-talet hade vi ingen statsskuld. Men det har vi då. Kolla här. Men alltså, ja det var mycket det. Men var tar våra skattepengar vägen? Ja, det är en bra fråga. Har du något tips så maila till oss. Adressen kommer här nere. Ja. Där kommer adressen va? Ja, där kommer adressen. Ja. Ja, Alliansen var ju framme nu i TV:n för ett tag sedan och berättade vitt och brett att de skulle köpa nya flygplan och nya kanoner och sånt skit. Men det tycker vi inte om. Men det är helt beroende på vad svetsarna röstar. De ska rösta nu den några. Den 18 maj. 18 maj. Så jag hoppas att ni i Sverige röstar nej. Så slipper vi spendera 6 miljarder på svaret. Rune, ja. Jag hänger inte med riktigt. Nej, nej, men förklara det då. Ja, alltså. Du har flummat till det här nu. Ja, det är sånt som händer. Ja, det är sånt som händer. Ja. Ja, okej, jag ska försöka bena upp Rune. Så han är ju pacifist. Så. Lyssna nu när jag går på vår karriär. Ja, alltså. De fyra partiledarna var ju ute i TV. Och de bara presenterade en kaka. Det skulle vara nya luftvärnsrobotar, ubåtar och mer ärtsoppa och kängor och svettiga strumpor och vad det nu var. Det tycker vi inte om. Nej, nej. Jo, nej. Kängor vi vill ha. Ja, men alltså. Ärtsoppa nu går också. Ja, ärtsoppa nu går också. Ja, i nödfall. Men. Kom jag. Nej, men nu. Åter till ordningen.
Sverige har slutit ett avtal med Schweiz, va? Om att om de köper 22 JAS-plan så ska vi själv ha råd att bygga 75 stycken. Skulle du köpa ubåtar också? Nej, alltså de ska köpa ubåtar, men för att de ska satsa alltså 5 miljarder till försvaret, för att ta det kort, nu kommer av med hela tiden. De ska satsa 5 miljarder till försvaret fram till 2019. Därför att ryssen har vaknat upp i öster. Ja. Och då, men det hela alltid bygger på att vi uppgraderar JAS-planen och vi köper ja, 70-75 JAS-plan. Bara svejtsarna köper 22. Och då skulle de betala x antal miljarder för det. Mm. Men om svejtsarna röstar nej, då har vi inga JAS-plan. För då är finansieringen sprucken. Och då måste de säga upp avtalet. Och då måste de hitta en ny lösning på finansiering. Och då faller alla ubåtarna, ärtsoppan och kängorna och svettiga strumpor. Det tycker vi om. Det tycker vi om, ja. Då får vi ju skattepengar till andra grejer ju. Som till exempel satsa på lite pengar till sjukvården. Så inte folk sitter och dör i väntrummen. Det är ju. Det här, den mannen han imponerar på mig ibland. Gunnar Sträng i himmelen tittar ner på Rune. Peace Gunnar. Ja. Och så satsar jag lite mer pengar till skolan så folk lär sig någonting där. Du är ett geni, Rune. Och så polisen. Det är inte min bästa kompis, men lite fler poliser behöver vi. Ja. Rune har nu hållit ett politiskt brandtal och det är bara att konstatera. Därav har Rune löst de finansiella problemen. Bingo. Bingo. Då tackar vi Rune för det. Ja. Men för att få lite klarhet över skattepengar och sånt för vägen, har du några tips? Jo, jag har inte så många tips med att säga, för Rune har ju sagt det mesta, men det här skandalen med Maud Olofsson och Vattenfall som har köpt den här Nuon-affären. Det kostar 98 miljarder. Det var ett fall. Det var ett fall. Ja. Och det är skamligt av Maud Olofsson att hon inte kommer till konstitutionsutskottet. Nu kommer inte hon och så nu kan hon alla tiga oss och inte säga hela sanningen. Eller kanske inte de ljuger, men de inte förtiger saker och ting. Men det är så det går till politiken ju. Ja, de har konstant minnesförlust. Ja, just det. De minns ingenting. Nej, det är som du Rune. Du minns ibland och kommer ihåg ibland. Men jag är imponerad att du tände tid av. Men där finns inte mer att säga. Nej. Det var många värdefulla tips, tycker ni inte? Jo. För vi måste få lite bättre samhällsekonomi. Och ni som slösar på våra skattepengar, ni som är kriminella, som det kostar pengar att sitta i fängelse, och ni som spelar sjuka och anställer släkt för att ta hand om er. Det är bara skattepengarna att dribbla bort, och det tycker inte vi om. Alla måste betala sin skatt, och jag har precis lite pengar, men jag betalar inte så mycket skatt ändå, men jag gör vad jag kan. Så, det var väl allt för oss, Bagrat, och så. Ja, det var väl allt. Ja. Så, men jag tror inte att vi kommer tillbaka. Ja, vi kommer tillbaka och tar hand om er där ute. För det ska vi göra. Ja. I nästa programserie tänker vi då följa valet. Det kan bli intressant ju. Ska du rösta förresten? Jag ska rösta. Mm. Men jag ska rösta på Rune som... Ja, rösta på mig. Jag ställer upp som trivselminister. Jag tycker det hade behövts i Sverige. Någon som tar hand om trivsel så är lite mysigare här i landet. Det är ju lite pysmys här, va? Ja, det är lite bra. Nej, men det stöder du. Helt ja. Klart. Men innan vi gör det så ska vi ta semester från Arbetsförmedlingen. Ja. Ha det skönt. Och kom ihåg det. Sprid lite kärlek och tyck ett hjälp varandra. Ställ upp för varandra och sånt. Och kom ihåg det på att alltså. Bråka inte med varandra. Det är helt ute. Som sagt, helt ute. Det är pysslömmande ställning som gör då. Hej då. Ha det så bra. Hej. Bye bye. Trevlig sommar.